förbi Met. Nytt inlägg. Dahlin når inte. Zetterberg. Stolpe in. 1-0. Tid 24-11. Här Zetterberg. Tack för det. Då har måljakten startat. Zetterbergs sjätte landslagsmål. Hans femte i år. Gjorde två mot Polen. Gjorde mål mot Estland när vi vann med 3-2. Han gjorde mål. Blev matchvinnare mot Vitryssland. Strålande. Här kommer Dahlin. Henrik Larsson är med. Jesper snett inåt bakåt. Dahlin går rakt på mittbacken Håll av Simson. Tuff tackling av Zetterberg. När han fällde unge Wikman. Här kommer målet en gång till. Efter inlägg Alexandersson. Nicken ifrån Kirs. Ronan Nilsson. Zetterberg stolp in. Två mål i varje halv påbörjas nästa år. Vi har bara ett par minuter kvar utav matchen nu. Ska det bli 1-1? Zielinski. Förbi Matovac. Ja. Estlands bästa målchans faktiskt. Efter Opels skott. Tidigt i den första halvleken. Zielinski. Och Matovac. Och Andersson. Ja, då kommer det en hörna till då för Estlands del. Krista. Oj, oj, oj. Där är det nära en kvittering. Lemsalu går upp och nickar. Och framför Ravelli står.